Här ska vi välja elevrepresentanter och vi har 11 pojkar och 15 flickor. På hur många sätt kan man välja ut en elevrepresentant här? Ja, då måste vi summera hur många personer finns det i klassen. Vi har 11 adderat med 15, det vill säga 26 stycken. Så svar, jag kan välja en av de här 26 personerna på 26 stycken olika sätt. Svar 26 stycken olika sätt. Så. B-uppgiften är två elevrepresentanter, en pojke och en flicka. Då kan vi titta på, om vi gör valet på pojkar först. På hur många sätt kan jag plocka ut en pojke av 11? Ja, det kan jag göra på 11 stycken olika sätt. Och har jag nu valt en pojke, så kan jag ju välja flickorna på 15 sätt. Så väljer jag pojke nummer 1 så kan jag välja flickorna på 15 sätt. Väljer jag pojke nummer 2 så kan jag välja flickorna på 15 sätt. Väljer jag pojke 3 så kan jag välja flickorna på 15 sätt. Så därför, om jag ska räkna ut hur många olika möjligheter jag har, så får jag ta 11 multiplicerat med 15. Och det här blir 165 stycken olika sätt. Så svar, det finns 165 stycken olika sätt att välja de här klassrepresentanterna om man utgår ifrån de kriterierna jag har i B.